våra ja, Johansson och Gunnarsson, de gick, tog sig ner i tunnelbanan för att ta reda på vad egentligen folk tycker om det här. Gunnarsson! Men... Jo, förlåt. Kom och lyssna på det här. Här har vi... Jag tycker att tunnelbanan fungerar förbannat dåligt. Dåligt? Ja, jag förstår att du är förbannad. Jag åker igår. Riktigt ordentligt. Ja, men det är inte enda gången. Alltså. När tunnelbanan stod i Västra skogen till exempel. Ja. Då höll det på, jag tror att det var 3 veckor, 2 veckor. Nej, fy fan. Det var det visst. Ja, men det var det. Jag var 4 veckor var det. Det började innan jul och det var inte klart vid 13 dagen. Har du åkt tvärbanan någon gång? Ja, och vad tycker du om den då? Är det bättre, sämre, lite bättre eller bara mycket sämre? Det var betydligt, betydligt bättre. Ja. Har du åkt spårvagnlinjen 12 ute i Västerort? Ja, inte speciellt ofta. Ska vi se Lidingölinjen? Lidingölinjen har jag åkt ibland, ja. Den har du åkt också, ska vi se. Vad heter du för honom? Jag heter Ingvar i förnamn. Ingvar. Men du, på en skala 1-10, hur mycket hatar du tunnelbanan? Det är inte så att jag hatar tunnelbanan. Jag skulle önska att den fungerade väldigt bra. Varför tror du att den inte funkar, Ingvar? Ja, jag tror att det är en dålig ledning. Det tror jag. Ja. Vi... Kan man tänka sig sabotage? Vad tror du? Nej, jag skulle säga att det är 90% chans. Okej, då har vi en sista fråga lite grann. Det finns ju naturligtvis någon enstaka. Äter du någonsin när du är på tunnelbanan? Nej, aldrig. Nej. Varför inte? Jag åker inte så långa sträckor för att säga, jag tycker att det är fel ställe att äta på många sträckor. Kanske man inte är så hungrig man ser på om du åker kvar. Ingmar, du ska ha ett jättetack för att du har ställt upp. Man ska våga bädra sina känslor, för det är visst... Det. Sen tycker jag att... Jag måste säga en sak. Jag tycker för det första att SL skulle investerat långt tidigare. Absolut. Förbättringar för nya system och allting annat sådär. Och sen tycker jag också att det var fel att lägga ut det här på entreprenad. Fel på entreprenad, precis. Det är det vi får höra hela tiden. Vi kommer hälsa dig på varenda gruppe kunder. Vi kommer tacka med ledningen. Vi kommer säga... Och så kommer... Är det okej? Okay? Och nu får du svara nej om du vill. Får vi hänvisa till dig? Ja, det får du. Tack Ingvar. Stort tack. Ja. Stort tack ska du ha. Sista fråga. Håller du på med någon idrott? Jag tänker anvisa en så mycket. Vad är för idrott? Okej. Jag håller på att gå på gym och sådär. På gym? Just det. Söndagsfilmen brukar du se den. Söndagsfilmen, ja. Ja, bra. Då vet, tack Ingvar, jättestort tack för att du... Tack så. Hej, sköt om dig nu. Hej.